Hej och välkomna till avsnittet om rättskällor. Här lär vi oss var man hittar exempelvis lagregler, rättspraxis och förarbeten. Och vi börjar med var man hittar lagreglerna, och det är det som är det faktiskt mest centrala i den här kursen som vi kommer titta mest på, så är det lagen, den vanliga lagen. Och därför så fokuserar vi lite extra på den här. För det första så måste en lagregel vara skriftlig för att gälla. Och en lagregel hittar man sen på massa olika sätt. Jag ska ta några exempel här bara. Svensk författningssamling, där finns alla lagar. Den måste tryckas eller måste införas i Svensk författningssamling. Förkortat SFS. Och SFS-nummer. Varje lagregel har ett SFS-nummer som man kan se inom parentes i lagens titel, där det står vilket år och vilken lag i ordningen det året som den här lagregeln, när den stiftades helt enkelt. Så Svensk författningssamling kan man hitta där. Finns också alla förordningar, en annan sån här rättsregel. Publiceras av regeringen, kompletteras så fort en ny lag eller förordning kommer. Oj, ja, så kan det gå. Hitta den på den adressen som är där. Om den är inaktuell när ni tittar på detta, så är det ju bara att gå till riksdagens hemsida, så kan man klicka sig vidare därifrån. Notisum.se är ett exempel på hur man vidare på nätet kan hitta lagregler. Jag brukar faktiskt göra så här att jag använder mig av en sökmotor, till exempel Google, och så söker jag på lagen, om jag vet vad lagen heter, eller något tänkbart sökord som man kan få upp den här lagen på. Och så väljer jag antingen att öppna lagen via Notisum eller via något som heter lagen.nu. Det är två så här gratis ställen som man kan hitta lagregler på. Fördelen med lagen.nu, om man vill använda den, det är att där läggs det in vid sidan av själva lagtexten, så kan man hitta länkar då till lagens förarbete, alltså vad som har föranlett lagen, och också lite rättspraxis. Vi kommer snart till vad som menas med de här sakerna, men man kan hitta länkar till det i det. Nackdelen med lagen.nu är att det är en privat hemsida egentligen, som inte garanterar att allting som står där är korrekt. Men jag använder lagen.nu jättemycket, så det kan ni också göra om ni vill. Sen så lagboken då. Givetvis, lagboken vet ni ju vad det är för någon stor koloss. Kunde jag ju givetvis haft min lagbok här och visat för webbkameran, men eftersom jag inte har det så stänger jag av webbkameran. Lagboken, ja, den är jättebra att ha, men den är stor och svår att ha med sig, och den är dyr. Så man klarar sig väldigt bra med det som finns på internet. Men vi går ju givetvis igenom lagboken, vad menas med det i alla fall. Det är en bok som ges ut av ett privat förlag, en bokförlag, där då lagregler, de mest centrala lagreglerna samlas. Består i följande ordning av först grundlagarna. Sen kommer de så kallade balkarna. Det är, man kan säga att det är delar som samlar lagstiftning som berör samma ämnesområden, om man säger så. Man kan ta äktenskapsbalken, förkortas EB. Där hittar man lagregler som handlar om just äktenskapet. Sist i lagboken så har vi bihanget. De lagregler som inte kategoriseras in under en balk.